Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om 1 minut. Sekunder. 30 sekunder. De är iväg. Vi har 4 Quattro Pistona som tar hand om täten, följt av 5 Jack and Coke. Bakom 3 Angel Shark, 4 Quattro Pistona, på utsidan 5 Jack and Coke. Som provar för täten. Längre ner finns 3 Angel Shark. 3 på innerspår, 2 One Mission, galopp för 1 Sixton Orlando. På gång i tredje spår, 6 Joyful Argos. 3 Angel Shark längre ner. På väg upp för att passera 500 meter, halvvarvet, kilometertiden är 17. 3 på innerspår, nummer 2 One Mission, tredje ytter, 9 Imperials Monroe. Bakom Imperials Monroe finns där invändigt 11 Bocasson MM. Som på utsidan har 10 Sasuo ET. Avslutar gör 8 Royal Right. Men det är 5 Jack and Coke som leder med 6 Joyful Argos på utsidan. Rygg på ledaren 4 Quattro Pistona. Upp för att passera 1000 meter, ny galopp längre ner. För 1 Sixten Orlando. Varvet är en 17,5. Diskvalificé nummer 1 Sixten Orlando, Tommy Eriksson. Andra ytter 3 Angel Shark, tredje ytter 9 Imperials Monroe. Följt av 10 Sasu ET. Bakom i andra spår, 8 Royal Right. Det är 5 Jack and Coke som leder ut på den sista bort till långsidan. Kvällens fjärde lopp med 6 Joyful Argos. Loppets favorit som etta i andra spår. Har med sig det bakom 3 Angel Shark. Tredje ytter 9 Imperials Monroe. Ryggledaren 4 Quattro Pistona. Så galopperar 6 Joyful Argos. Galopp för favoriten Joyful Argos med 550 meter kvar. In i slutsvängen då med 5 Jack and Coke. Galopp nu också för nummer 3 Angel Shark. Då är det 4 Quattro Pistona som hänger på det bakom som andra. 4 Quattro Pistona upp utvändigt av nummer 5 Jack and Coke övriga. Efter en lucka där vi har nummer 8 Royal Right på gång i tredje. Men det är 4 Quattro Pistona upp utvändigt av nummer 5 Jack and Coke vid upploppets början. Vi har med grepp 4 Quattro Pistona. Längre ner testar även nummer 10 Sasu ET. Fortfarande 4 Quattro Pistona, men så krymper marginalerna längre ut spurtan nummer 8 Royal Right. Sista biten in mot mål 4 eller 8, det är 8 Royal Right.
Grädde nummer 8, Royal Wright och Jonna Andersson. 2, nummer 4, Quattro Pistona. Och 3, nummer 10, Sasso ET. Ordningsföljden 8, 4 och 10. Royal Wright är uppfödd, ägs och tränas av Vanja Sijuvatti. Jonna Andersson körde till segern, segertiden 17:08. Hederspris till segrande hästs ägare. Ja, segern gick till Royal Wright som tar första segern i karriärens 10:e start. Har ju gjort fina prestationer, Jonna, men inte fått vinna. Vad säger du om den analysen? Ja, det har han absolut gjort. Han har ett väldigt bra huvud. Han vill göra bra, men han har haft lite svårt med auktionen. Och idag körde vi till och med skor och det gick ju jättebra. Ja, hur var känslan under vägen? Att vi fick en ganska dålig start, hamnade lite långt bak och han reagerade på gruset som var ganska vasst. Men jag jobbade upp han i rygg och sen fick han gå en rejäl slutrepa, tycker jag. Verkligen. Hur är det för er kuskar ute? Jag ser att du kör med såklart, men jag tycker banan håller väldigt bra faktiskt. Så att det går bra än så länge. Ja, vad härligt. Du står på början. Jag vet ju att han har en väldigt bra slutspurt. Så att jag kände det. Nej, ja, vad härligt. Ja, det var jättekul. Ja, grattis. Tack. Vi tar något ord också med trä. Tack, tack. Vad skönt med seger, va? Jajamensan. Vad kan du berätta om hur är Royal Wright att handskas med? Han är en ganska cool kille till vardags. Och hur är han i loppen då? Ja, han är cool där med. Hur är pulsen på dig när du får stå bredvid och se Jonna köra då? Den är ganska hög. Ja, det är det varje gång. När fick du upp segerförhoppningarna idag? Ja, inte först på upploppet. Då var det dags. Ja. Stort grattis. Tack. Säger vi till segerduon, Vanja och Jonna alltså, som vinner med Royal Wright. Segerdefilering får vi av Royal Wright och Jonna Andersson. Vinnaroddset på Royal Wright 8,56. Platserna Royal Wright 1,74. Quattro Pistona 2,96. Sasso ET 4,50. Vinnaroddset 8,56. Platserna 1,74. 2,96. 4,50. Segertiden 17,08. Tvillingen den ger 40.